Hej. Gud, nu kan. Men jag tänkte ringa er. Jag vet inte om jag har så många fans, men jag tänkte testa för gången. Så att jag tänkte ringa er där ute. Jag vet inte när, men ni får skriva era namn här i kommentarfältet eller skriva mig på dick. Och där heter jag Annika. Rula Milis. Men det kommer faktiskt stå här i beskrivningen. Jag tänkte ringa er. Okej, nu ser jag inte. Men min kick står här i beskrivningen. Eller ska ni skriva i kommentarfältet? Jag vet inte. Så ska jag ringa er. Kanske vi. Ja.